Välkommen till den tredje videon om exponenter och potenser. I den här tänkte jag gå igenom en regel för hur man dividerar, alltså delar två potenser med varandra. Och igen, precis som en multiplikation så är det samma bas som gäller här. Du måste ha samma bas om det ska fungera. Om du har 10 på 1 med 5 så måste du dela med 10 på 1 med någonting om det här ska fungera. Har du 10 på 1 med 5 och sen 2 på 1 med någonting så blir det här bara knas. Så då kan du inte använda den här regeln. Och regeln säger att om du har till exempel här A upphöjt med 5 delat med A upphöjt med 2. Whoopsan, här flög allting iväg. Så får du A upphöjt med 5 minus 2. Då kan vi fråga oss varför det är på det här viset. Och det tänker jag visa genom ett exempel. Om vi tar här 10 upphöjt med 5 delat med 10 upphöjt med 2. Så betyder det att vi har 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Delat med, det här blir ett långt streck för att se om jag kan dra det rakt. Tillräckligt rakt. Delat med 10 gånger 10. Och då, när vi har en sån här schysst division, så kan vi se att vi kan förkorta. Om vi tar bort en gånger 10 här uppe så kan vi ta bort en gånger 10 här nere. Vi kan ta bort en gånger 10 till här uppe och en gånger 10 till här nere. Då får vi kvar en etta, det ska vi inte glömma här. Så att vi inte tror att vi delar med noll eller någonting. Och kvar här uppe får vi 3 stycken tior. Och det är inte så konstigt att vi får kvar det, för vi har tagit bort 2 stycken, lika många som vi har här nere. Så då har vi då 10 upphöjt med 5 från början, vi tog bort 2. 5 från början, vi tog bort 2. Lika med 10 på 1 med 3. Där satt den. Och samma sak om vi hade haft x här istället. Det behöver inte vara 10. 10 är lite lättare att tänka på än x. Men då förstås blir det samma sak med 10 på 1 med x. Eller x på 1 med någonting. Förlåt. Jag kan inte prata. Det är för tidigt på morgonen. Yes. Och vi kan ta ett annat exempel på det här. Om vi har koefficienter med sådana här faktorer framför potenserna. Om vi har till exempel 14p upphöjt med 9 delat med 3p upphöjt med 7 så blir det. Och då kan vi tänka här, hur ska vi göra med de här liksom? Då har vi dels p upphöjt med 9, p upphöjt med 7. Det skulle bli p upphöjt med 2. Men så har vi de här också som krånglar till det, kan vi tycka. Men det blir faktiskt inte så krångligt alls. Vill vi göra det här på ett lite tydligt sätt så kan vi säga att det här är samma sak som 14 delat på 3 gånger p upphöjt med 9 delat med p upphöjt med 7. P är någon form av variabel här som x eller a eller vad vi nu skulle kunna ha. Det här är samma sak fortfarande. 14 tredjedelar, 14 delat med 3 gånger p upphöjt med 9 delat med p upphöjt med 7. Skulle vi multiplicera upp de här så hamnar 14 här uppe tillsammans med p upphöjt med 9. Så vi får 14p 9. I nämnaren får vi 3 gånger p upphöjt med 7. Vi multiplicerar upp dem och det är precis det som står här. Och har vi det på det här viset så blir det mycket lättare, för då kan vi ta hand om den här direkt. Kan ju börja med random eftersom jag säger det. P upphöjt med 9 delat med P upphöjt med 7. Det blir P upphöjt med 9 minus 7. Och så har vi dessutom 14 delat med 3. 14 delat med 3. Och det här blir då. Nu svarar jag som ett bråk här. 14 delat med 3. Gånger P upphöjt med. Jag sätter ett gångertecken här. P upphöjt med 2. Det skulle man kunna skriva ut som decimaltal om man vill det. Då blir det vad då, 4,66666 någonting. Men jag tycker det är mycket snyggare att svara som ett bråk. För ett bråk fortsätter vara exakt. Man behöver inte avrunda någonting. Ja, så funkar det. Två exponenter med samma bas. Och du delar dem med varandra så tar du den ena exponenten minus den andra. Så du tar bort så många som du är i nämnaren. Det var det. Vi ses i nästa video. Det kommer bli jättekul. Hej!